Överlag så fungerar ju nationella smittskyddet väl, men inför framtida utbrott av smitta så kan vi bara konstatera att man behöver förbättra flera delar. Så på det viset är det ju allvarligt att det är ju individer som drabbas och på, man kan också säga att det här handlar om liv och död ytterst. Kritiken mot regeringen och Folkhälsomyndigheten handlar bland annat om att smittskyddslagen är föråldrad och att beredskapen för en storskalig smittspridning inte är tillräcklig. En del av kritiken förde Riksrevisionen fram redan 2008. Nu föreslås bland annat att en myndighet ska få det nationella ansvaret för vårdhygienfrågor, något som idag delas mellan Folkhälsomyndigheten och Socialstyrelsen. Det föreslås också att skapa nationella kunskapsstöd med hjälp av lärdomar från covid-19. Vi hoppas att regeringen och Folkhälsomyndigheten uppmärksammar våra rekommendationer och våra iakttagelser att man kan förbättra det nationella smittskyddet. Det viktiga är ju att inte glömma egentligen att det här kan hända igen. Nej, men det är ju allvarligt och precis som vi själva har konstaterat så behöver vi bli bättre rustade. Det finns ett tydligt behov av en förbättrad lagstiftning, en förbättrad datahantering och bättre tillgång till oss, till data, så vi kan göra snabba och effektiva analyser som kan ligga till grund då för det operativa arbetet som sker i regioner och kommuner.